Jag heter Olga Kristenberg och har nyligen tagit min kandidatexamen från Kungliga Konsthögskolan i Stockholm. Och jobbar mycket med fotografi och film och installationer. Oftast kopplade till temat antropocen, som är en ny geologisk tidsålder som vi har gått in i. Som är präglad av människans avtryck på jorden. Och i utställningen Nyutexaminerade så visar du en bildserie i 4 delar. Vill du berätta lite om den och vilket sammanhang du tog de här bilderna och processen bakom? Bildserien föreställer iSCAT Svalbard Radar, som är en forskningsanläggning på Svalbard. Och den består av 2 radarantenner som är 32 respektive 42 meter i diameter. Och ligger ovanför gruva 7 på Svalbard, som är den enda gruvan som fortfarande är i drift. Och den här forskningsanläggningen är det mest kraftfulla verktyget på Svalbard för rymdforskning och klimatforskning och övervakning av rymdväder. Och jag tog fotografierna 2019 när jag var på en researchresa på Svalbard. Och det var en väldigt surrealistisk upplevelse, för att jag åkte dit under mörkertiden då mörkret lägger sig i 3 månader över Svalbard. Och jag märkte att någonting hände med min blick när jag var där. För att ögonen var hela tiden tvungna att anstränga sig för att urskilja konturer. Ett hus visade sig vara ett staket vid närmare anblick. Och det växer inte heller några träd som kan separera landskapet från himlen. Så för mig kändes det nästan lite som rörelsesjuka, att en värld med annars väldigt raka referenser förvandlades till en värld med skeva. Så att genom att då abstrahera de här fotografierna så vill jag lite återskapa den här surrealistiska känslan. För att när jag befann mig under dem så var det lite som att vara på en annan planet, för att de står i ett otroligt vackert landskap. Väldigt kargt, väldigt kallt, väldigt mörkt. Så att då, det blev sån tydlig kontrast mellan den lilla människan och den här stora teknologiska kroppen, som ju är ett instrument som kan uppfatta saker som vi människor inte kan uppfatta. Så att då har jag också tänkt mycket på den här relationen mellan teknik och natur. För på något sätt är ju målet med tekniken att ge mig plats att stå på, så kan jag flytta världen. Men naturens konstruktion är ju att den inte vill bli slagen. Den håller sig för sig själv. Men den kan bara fungera om man byter lika mot lika. Men tekniken anstränger sig någonstans för att ha det tvärtom. Ja. Jag tänkte just på det att man... I dina bilder så ser man ju inte de här mätstationerna i sin helhet. Men man känner sig ändå så otroligt liten som betraktare. Ja. Det, och du sa det själv också nu med att din blick förändrades när du var där på Svalbard. Och det vi liksom slogs av när vi tittade på dina bilder är att du har en, man känner den här blicken så himla tydligt, tycker jag. Och också i någon av dina filmer som jag såg, att du kan jobba så här med en inzoomad detalj, men man förstår så mycket om kontexten eller helheten bara genom den detaljen. Ja, det hade bara varit spännande att höra någon reflektion från dig kring det. Liksom, du verkar så fascinerad av liksom det inzoomade eller det detaljerade. Ja, men verkligen. Och något jag också tycker är lite spännande är någonstans vad som händer utanför ramen eller utanför bilden. Och att ibland genom att zooma in på något så kan ju också fantasin om vad som händer utanför få breda ut sig ännu mer. Ja. Vi såg ju väldigt tydliga referenser också till filmhistoriens filmaffischer. Är det någonting du har tänkt på?
Nej, det har jag faktiskt inte. Men jag förstår vad du menar när du säger det. Och det är också, mina bilder kan ju ses som någon slags, inte propaganda, men ändå, de är ju lite dystopiska, men de är också, de visar ju en fascination för den här tekniken på ett sätt. Vilket jag också har. På något sätt sätts allting på sin spets i Arktis. Det finns något som heter polar amplification, vilket betyder att klimatförändringarna märks tydligast på polerna. Och det här märktes också när jag pratade med folk på Svalbard, att man upplevt, nu, alltså permafrosten smälter så folks hus sjunker, det är erosioner längs kusterna så man måste flytta på sina hus. Det har varit laviner. 2015 och 2017 så var det två så kallade 5000 års laviner. De ska alltså bara ske en gång på 5000 år och de har skett på väldigt kort tid. Så på något sätt känns det som landskapet inte vill ha människan där. Men samtidigt så ökar turismen och en gruva är fortfarande i drift. Och Arktis är ju också en viktig plats för att forska kring klimatförändringarna. Så att det blir lite den här diskrepansen mellan att människan inte borde vara där, men samtidigt kanske behövs för att rädda vår planet på något sätt. Tänker lite på skalan i fotografierna. Hur har du tänkt där med tanke på att det är väldigt stora objekt du har fotograferat och det valet du har gjort? Jag ville ha bilderna ganska stora, de är ju 70 gånger 100 centimeter. Och också just den här inzoomningen, jag vill att man kommer nära bilden. För att de är ju, objekten i sig är väldigt stora och får en att känna sig väldigt liten, men jag ville få betraktaren att komma riktigt nära. Så att det var nog så jag tänkte med formatet. Det är väldigt mycket linjer och så i de här objekten som går åt olika håll, så det blir ju väldigt rörelse och man sugs in i bilderna. Så att det, ja, det är egentligen ingen fråga, men du har ju nog skurit ut och gjort de här utsnitten ute efter det. Ja, men precis. Jag tog många bilder, många också med de här radarantennerna väldigt långt ifrån. Men jag tyckte det var mest spännande att kunna zooma in och också abstrahera dem från vad de är så att det också kan bli med linjer och mönster och färger. Så själva bearbetningsprocessen, alltså när du har jobbat bildbearbetet efteråt, har varit en stor del av Ja, precis. konstnärliga arbetet. Ja. Där det mesta av mitt jobb sker i bearbetningsprocessen. Så det är där jag kan experimentera och ta utsnitten jag vill ha. Men jag tänkte också på det med skalan, för att återkoppla till den, för att det blir en mänsklig skala, det man kan famna som betraktare när man tittar på dina bilder. Hur har du då tyckt att se de här då i det här VR-galleriet och den miljön? Ja, det blir lite meta på något sätt att ja, de var ju så surrealistiska att se på riktigt och sen ville jag liksom abstrahera dem, men sen så hamnar de, och också får de liksom närmre betraktaren, men sen hamnar de igen längre bort. Men jag tycker det känns väldigt spännande. Du är utbildad inom dokumentärfilmande. Och hur använder du dig av det liksom i ditt konstnärskap nu? Jag tänker det måste finnas en balans mellan kanske så här att känna frihet konstnärligt och att också vara så här sann mot verkligheten eller trogen det dokumentära. Det tänker jag skulle vara jättespännande att höra dig reflektera om. Ja, jag tänker att på något sätt ser jag det. Jag tror att jag behöver både det fria men också ramarna för att kunna arbeta bäst. Och det jag uppskattar med dokumentärt är ju, man vet ju aldrig när man påbörjar en process hur filmen kommer utveckla sig. Det vet man kanske inte annars heller, men har man ett manus så vet man ju ändå ungefär hur berättelsen kommer se ut. Medan med dokumentärfilm så formas ju berättelsen hela tiden efterhand. Så jag tror att det
tar jag väl också med mig i mitt andra arbete. Att låta processen styra resultatet.